Hej Tillberga, nu är det dags för ett nytt avsnitt av TV Tillberga. Jag heter Anders, kommer berätta lite grann vad som har hänt och vad som kommer att hända. Är du med också Johan? Oh ja, jag är med. Det är chefsfotografen. Ja. Börja med, tack för UKM, Ung Kultur möts. I fredags körde vi i Medborgarhuset. Och det var bra med folk där och tittade på våra duktiga ungdomar. Och det här är ju festivalen för alla mellan 13 till 20 år. Vi hade 3 stycken på scen och vi hade 3 stycken konstnärer och det var jättetrevligt. Och bra med folk var det också. Och det som kommer att hända nu att vissa av de här, vi kommer med mer information om det, går vidare och representerar Tillberga i Länsfestivalen. Vi får se vilka det blir. Det kommer snart information om det. Men det var jättetrevligt och tack alla som var med och arrangerat. Tack TB Event och BLE Event Teknik, Larsa Backman. Tack för det stöd du ger oss när det gäller tekniken. Det hade inte gått utan er. Och framförallt när det gäller teknik så var det sen också så att vi hade i fritidsgården hade sin verksamhet där. Så vi körde i biokväll. Vi körde Thor Ragnarök med surroundljud. Grymt. Jättegrymt var det. Så det var kul. Det kommer fler sådana arrangemang. Sen, nu vill jag också Johan att du hänger med här. Och Tillbergaborna, skriv upp nu i era kalendrar. Vart ni nu har pappers eller i iPaden. Eller. Nu händer det grejer. Jag kommer att dra några datum, vad som händer. Och Johan, du kan väl hjälpa mig att plinga liksom så här. Absolut. Köra i displayen. Då är det nämligen så. Nästa vecka, torsdag 26 april, föreläsningen med Jim Turesson. Kan inte nog verkligen punktera, gå på den. Kostar ingenting, anmäl på Anders Flodström, anders.flodström@tillbergags.nu. Man kan även dyka upp i dörren om man vill. Vi vill helst att ni anmäler, men är det så att ni känner att jag vill gå dit bara. Det är en mycket bra föreläsning vad det gäller positivt ledarskap. Jim Turesson, torsdag 26 april i Medborgarhuset. Sen fyller vi på måndag 30 april, då är det Valborg. Och det är Samsyn Tillberga som arrangerar. Sponsor i år kommer bli Lions, kommer vara med och hjälpa till också. Och alla intäkter från det här firandet kommer att gå till aktiviteter på Rallarsvingen. Så alla intäkter från Valborg direkt in till barnaktiviteter på Rallarsvingen. Det var bra. Mycket, mycket bra. Ja. Sen fyller vi på med fredagen den 4 maj. 4 maj nu, Johan. Ja, 4 maj. Japp, står det där. Då blir det konsert på fritidsgården, Ostenav och Dimke Brothers. Kommer att bli en konsert och en inspirationsföreläsning. Klockan 19.00 börjar den, men gården öppnar ju som vanligt 18, så är det. Ja, ja, så kom dit. Kostar ingenting. Alla från årskurs 7 till 18 år. Ramla in bara. Det blir mycket bra det också. Sen, tisdagen den 8 maj, blir det en föreläsning för vuxna, för föräldrar och vuxna vad det gäller alkohol, narkotika, droger i Tillbergaskolans matsal. 18.30, så missa inte det. 18.30 till 20.30 kommer det att vara en föreläsning om ett mycket, mycket viktigt ämne. Polisen kommer att vara där, Förebyggarcentrum kommer att vara där, Iris behandlande verksamhet kommer att vara där. Och så missa inte det. Det är fri entré, ingen anmälan, bara att ramla in. Så missa inte den möjligheten att se en mycket en viktig och glödande i aktuell föreläsning. Det var det. Tisdagen den 8 maj var det. Ja. Sen blir det ju så att vi ber er, det är inte klart, men onsdagen 23 maj. Håll det datumet för någonting kul, kan jag bara säga. Ja, det är lite japp. Det är nämligen så att vi har haft lite aktiviteter, lite eldshowar och sånt på gång. Men som sagt, ingenting är helt klart än. Så 23 maj, håll det datumet ska jag säga. Sen är det också fredag 25 maj, Johan, då händer det grejer. Då är det musikfestival. Grymt. Då blir det grejer. Och det är nämligen så att TV Event arrangerar en musikfestival i Medborgarhuset. Och det är årskurs 7-18 år, det vill säga att fritidsgården flyttar dit sin verksamhet och vi kör. Och det kommer bli grymt. Ska vi släppa vilka vi kommer att ha där, Johan? Jag tycker det är dags nu. Det är dags, va? Ja, nu är det dags. Och de som är klara nu är Ricky Rich, ja, och Silly Selection. Det kommer att fyllas på med lite andra grejer, men det där kommer bli
grejer. Ricky Rich och Silly Selection, det är två stycken tunga Västerås band får man säga. Ja, som spelar väldigt bra musik. Ja, så är det. Så, och det kommer att komma så att till den konserten som vi erbjuder, det är naturligtvis gratis, men det kommer vara så att det krävs biljett. Så håll ögonen öppna när biljetterna släpps, och de biljetterna kan man hämta då på fritidsgården. Mm. Och men det kommer mer information om det, men boka definitivt av det datumet. TV-event arrangerar musikfestival 25 maj. Ja, man får inte missa det helt enkelt. Nej, men jag tycker nej, men då det blir inte bra om man gör det. Sen också ska jag avsluta med den här digra listan. Men lördag den 2 juni är också ett datum ni ska boka av, för då blir det reprisen utav förra årets Tillberga veterandag. Alltså utställning med motorcyklar, mopeder, bilar. Och show och line dance och scenuppträdande nere på Hubbovallen lördag 2 juni. Och jag kan släppa det också att Little Gerard, den stora gamla svenska rockhjälten, kommer att stå på scen där nere. Häftigt. Och Liz och Ken också, som var med förra året på scen. Så det kommer att bli rejält med grejer på scen. Little Gerard, vad säger man? Ja, det är klassiskt, kan jag lova. Ja, så det får man inte minst. Sprid det ordet också då, 2 juni. Det var det. Det var lite grejer som håller på att hända. Sen i närtid också så är det så att ni som var med och odlade nere på Industrivägen på våra kolonilotter, vi kallar er och alla nya som är intresserade av att odla till ett odlamöte 25 april nästa vecka 18.00 i Medborgarhuset. Kommer vi att prata ihop oss? Hur ser det ut? Hur ska vi lösa den här vattenfrågan? Hur många är det som vill vara med? Hur stora plättar kan man få? Så att kom dit och prata med mig, så kan vi snacka ihop oss om hur vi odlar bäst den här säsongen. 18.00. Sen också är det så att nästa vecka, då är det skräpplocka veckan. Och då har vi chansen att tillsammans möta våren, göra det fint i Tillberga hela vecka 17. Och det kommer bli så att barnomsorgen, fritidsklubben kommer att jobba med det här som ett tema hela veckan. Och kommer att förbereda liksom, och göra fint överallt i Tillberga. Men vi andra har chansen att hjälpa till. Och det är nämligen så att lördagen den 28 mellan 10 och 14.30 kan man gå till sporthallen, hämta verktyg, hämta påse, gå ut och plocka egentligen vart som helst, bara man ser till att det blir rent och fint i Tillberga. Kommer man tillbaka med de här grejerna kan man lägga det på en släpvagn, och som tack för hjälpen så blir man bjuden på fika, lite korv med bröd. Mm. Det är ett bra sätt att hjälpa till och hålla fräsch i Tillberga. Sen så blir det naturligtvis, kommer bli jättebra väder, hoppas jag. Så vi kommer att ha en trevlig dag att träffa nya kompisar kanske. Man vet aldrig. Men förra året var det ganska många faktiskt. Så det här är en uppåtgående trend, det här med skräpplocka veckan. Så att passa på att vara med på det. Så att säga det. Och det är det lördagen den 28. Nästa vecka kommer vi att förbereda hela veckan. Det går i renlighetens tecken. Och sen så hjälps vi åt att fixa till det sista. Det blir kanon ju. Ja. Va? Det, man kan ju summera det så här att det är ju Tillberga det händer. Det är ju här det händer. Ja. Så missa ingenting nu. Och för er som inte hann med och skriva upp, så kommer den här slingan att gå runt. Så man kan ju liksom ta en grej. Ja, ni löser det där. Jag tycker vi säger så, Johan, så går vi ut och förbereder allt det roliga. Jajamän. Tack så mycket. Syns nästa vecka.